Jag tyckte att det var dags att röra om grytan för dem uppe i Stockholm så att de såg missnöjet här ute på småorterna runt omkring. Så länge Jimmy vinner så är det det bästa som kan hända i Sverige. Så var jag för ett par år sedan. Jag kommer fortfarande ihåg att jag satt i köket när mina föräldrar sa åt mig att jag ska flytta in en familj från Kosovo. Och jag skulle absolut inte leka med barnen. Min naturliga fråga var varför då? För att du kan inte lita på dem. Och det har ju följt med sen i livet också. Och det ironiska är som sagt då att det är en kosovoalban som har utvecklat mig mest. Att vara sverigedemokrat eller rösta på sverigedemokrater handlar inte alltid om rasism, utan det handlar mer om missnöje. Vad behöver man liksom skapa för någonting för att de ska förstå att det kanske inte är sant det de säger, utan det är en bild som de har fått eller har skapat av olika anledningar. Och för Kim var lite grann där också. De behöver stöd och hjälp och någon som lyssnar på dem. Och där tycker jag att de etablerade partierna har misslyckats. Att lyssna på människan. Och det visade sig ju ganska snart att jag har ju faktiskt ingen aning om vad jag pratar om, eller jag har ingen koll på vad jag säger. Och när man bara pratar om invandrarfrågan och sånt, så det är ju inte så att allting stannar upp i samhället, utan allting fortsätter. Hur blir det med skola, vård och omsorg, som vi alla också har rätt till? Sverigedemokraterna, deras politik kommer ju inte gynna varken deras egna väljare eller någon annan i samhället. Tjena! Tjena! Välkommen! Tackar! Allt bra, Kim? Ja, det är fint. Själv? Det är bra. Jag har följt upp. Svenska kollektivavtal ska gälla på svensk arbetsmarknad oavsett vad du har för hudfärg eller nationalitet. Det är ju Sverigedemokraterna emot. Det är också Alliansen emot. För det innebär att man är ju för att någon kommer hit och konkurrerar ut oss med sämre löner bara för att man vill gynna de som redan har. Och då kommer vi få ännu mer polarisering. Nej, det är ungefär så det är. Och det är så det är i många andra länder. Det är ett borgarparti. Det är ett parti för de rika. Och inte för oss arbetare. För de bryr sig inte om oss. De bryr sig inte om vi får det sämre. Folk som röstar på Sverigedemokrater är egentligen emot elitismen. Men det de inte förstår är att om en röst på Sverigedemokrater är att skapa ännu starkare elitism. Det är ju egentligen väldigt beklämmande att det är SDs väljare, de som röstar på SD, så kommer drabbas hårdast av Sverigedemokraternas politik också. Om vi får Sverigedemokraternas politik så kommer Sverige så småningom, eller ganska fort tror jag, bli ett låglöneland. Och då spelar det definitivt ingen roll om du är svart, vit, brun. Alltså det har ingen betydelse alls. Det kommer splittra oss arbetare. Och det kommer splittra Sverige. Vill du vara den som säger att jag var den som stod upp och var med och påverkade för en bra utveckling? Eller var jag den som såg till så att det faktiskt blev större försämringar i landet och vi drev landet bakåt? Där man alltid hävdar att det var bättre förr. Då är min fråga, när förr menar du?